Nu kommer vi att gå igenom day-delen. Den får lov att ta 100 minuter totalt. Du får lov att ha en miniräknare och du får lov att ha en formelblad. Och vi kommer att gå igenom för 2016. Första frågan börjar på 21 eftersom vi har haft 0 till 20 i B- och C-delarna. Vi är i ett tält på ett festivalområde, äter 460 personer. Så vi börjar direkt och skriver upp det vi vet. Då vet vi att 100% är 460 personer. Så det är alla. Sen, vad är det med vi vet? Man kan välja mellan hamburgare, varmkorv och pastasallad. Av de som äter i tältet så äter 60% äter hamburgare. Och sen 150 personer äter varmkorv. Vi kan göra på flera olika sätt här. Antingen kan vi räkna ut hur många personer det är som äter hamburgare. För vi vet att det är 60% av 460. Vi vet personer. Och eftersom vi ska ta reda på hur många personer väljer pastasallad så är det väldigt smart att ha allting i personer. Vi vet 100%. Vi kan lätt räkna ut 60%. 60% av 460, då tar man 60% betyder 60 hundradelar av 460 personer. Så 0,6 gånger 460, det vill säga delen gånger det hela ger oss antal personer. Och vi har för lov att ha miniräknare. Så 0,6 gånger 460 lika med 276 personer. Så då vet vi nu att de här 60% är 260 personer. Nu kan vi lätt räkna ut hur många som äter pastasallad, för då är det de som är kvar. Så antal som äter pastasallad blir då 460 minus 276 som äter hamburgare och minus 150 som äter varmkorv. Använd miniräknaren när det är miniräknarsuppgift. Ni får inget extra för att göra huvudräkningar och då har ni risk att göra slavfäll. Är lika med 34 personer. Gör det en gång till på miniräknaren för att kolla att ni inte tryckte in någon siffra fäll någonstans. När ni fått samma svar två gånger så vet ni att ni har gjort rätt. Och sen antal. Svara på fråga som äta pastasallad. Är lika med 34 personer. Ha med en enhet där också. Och då är ni klara med den uppgiften. Den var värd 3 A-poäng. Så här är en bra struktur. Man hade kunnat göra det i procent och sen omvandla procenten till personer. Men här är det nu den effektivaste metod. Jobba i det som ni vill ha svaret i. Det vill säga antal personer. Personer vad det är, personer vad det är. Omräkna 60% till personer så kommer ni att få svaret i personer. Lycka till!